Då så vill jag hälsa Ylva Eklind från utbildningsavdelningen. Välkommen. Tack så mycket. Ja, jag heter Ylva Eklind och jobbar på utbildningsavdelningen inom universitetsadministrationen på SLU. Jag är sekreterare i studiesociala rådet som är ett universitetsövergripande råd. Och annars jobbar jag till vardags mest med stöd till studenter med funktionsnedsättningar. Det jag ska prata om nu då närmsta halvtimmen är lika villkor för studenter på SLU. Och jag tänkte lägga upp det så att jag ger en bakgrund till det. Varför vi jobbar med lika villkor. Och hur vi jobbar med lika villkor på SLU. Och hur kan studenter påverka lika villkorsklimatet på vårt universitet. Och lite utrymme för frågor på slutet. Ja, så varför jobbar vi med lika villkor på SLU? Ja, vi har faktiskt lagkrav på oss att göra det. Men dessutom så är det ju en fråga om rättvisa och utbildningskvalitet, menar jag. Vi har ju ett universitet där det finns så mycket kunskaper och vi har många studenter som kommer hit för att ta del av de kunskaperna. Och självklart ska alla då ha lika möjligheter att få bedriva sina studier och få med sig de kunskaperna som SLU kan förmedla. Och när det gäller utbildningskvalitet så en god studiemiljö är ju en förutsättning och en väldigt viktig del tycker jag i för att man ska kunna säga att man har en god utbildningskvalitet också. För att även om vi har fantastiska forskare, är det så att folk inte mår bra, inte känner sig bekväma under föreläsningar eller i studentgruppen, så kommer det ändå att bli en bra utbildningskvalitet. När det gäller lagkraven då, så är det diskrimineringslagen som styr oss här. Ska vi se. Först har vi det övergripande syftet. Det är då att främja lika rättigheter och motverka diskriminering, kan man säga egentligen i alla delar av samhället. Det här är en väldigt bred lag, som när man skapade den 2009 så plockar man ihop flera olika lagar inom olika områden, inom jämställdhet, etnicitet, men även lagen om lika behandling av studenter i högskolan, som då har funnits sedan 2003-2004 någonting. Så nu är det en mycket bred lag. Men om vi då fokuserar på syftet här ur universitets- och studentperspektiv så är det då att främja lika rättigheter och möjligheter för studenter men också för sökande in till universitet och högskolor. Och att motverka diskriminering och trakasserier på grund av ett antal olika diskrimineringsgrunder. Jag vet att Ida Östensson kommer återkomma till det här senare men jag vill ändå dra igenom dem snabbt. Och de här lagstadgade i diskrimineringsgrunderna är då kön, om man är kvinna eller man. Könsöverskridande identitet eller uttryck, det handlar alltså om transpersoner. Etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning. Sexuell läggning, som man definierar då som hetero, homo eller bisexualitet. Funktionsnedsättning och ålder. Så ingen ska bli diskriminerad eller trakasserad på grund av vem man är utifrån de här diskrimineringsgrunderna. Och vad krävs av SLU och andra universitet enligt diskrimineringslagen? Jo, vi ska aktivt främja lika rättigheter och möjligheter. Vi ska förebygga och förhindra trakasserier. Och det här betyder att vi kan inte sitta och vänta på att liksom några problem ska dyka upp eller sådär, utan att vi ska jobba förebyggande. Vi måste också då ha en årlig handlingsplan för lika behandling av studenter, precis som vi ska ha en jämställdhetsplan till exempel. Här på SLU har vi då valt att samla det här arbetet under ett paraply, nämligen lika villkor, så att vår likabehandlingsplan när det gäller studenter, det ingår då i SLUs
lika villkorsplan. Vi har också en utredningsskyldighet. Så att om det föreligger misstanke om diskriminering eller trakasserier så måste vi utreda det. Och om man ser då att här är det någonting som pågår som inte är som det ska, så måste vi naturligtvis vidta åtgärder. Så hur jobbar vi då lite mer konkret på SLU? Vi har ju då en lika villkorsplan som är övergripande över universitetet. Den är ganska kortfattad, men det är en del principer och mål som slås fast där. Och bland annat står det då att SLU ska präglas av öppenhet, jämställdhet och inkluderande. Att vi har en nolltolerans mot diskriminering, trakasserier och övrig kränkande särbehandling. Och att alla anställda och studenter har ansvar att vara delaktig att skapa en god arbetsmiljö och studiemiljö. Sen har naturligtvis då rektor det övergripande ansvaret, och dekanerna på fakulteterna har ett ansvar för att det bedrivs ett arbete på fakultetsnivå. Men var och en av oss har ett ansvar också. Vi är en del av varandras arbetsmiljö och studiemiljö. Så det är målen och vad vi strävar emot. Jag tycker det är viktigt att passa på att dra det här. Att om det är en student som känner sig illa behandlad, så har vi då handläggningsrutiner för hur man ska ta hand om det här. Och det finns flera olika vägar att gå. Men ett förstahandsval, det kan vara att prata med sin studierektor eller programstudierektor. Men vi har också våra studie- och karriärvägledare, så att om man vill vända sig till en person som är mer fristående från institutionerna till exempel, så kan man med fördel vända sig till dem. Prefekterna är ju chefer på institutionerna och har ansvar för vad som händer där, så man kan också ta upp det med en prefekt. Och är det så att man har börjat lyfta ett ärende hos en studierektor och det är, ja, det är något som inte kan lösas snabbt och enkelt, då lyfter studierektorn det till prefekten i regel. SLU har ju jurister som kan utreda ärenden. Och det går också som student att vända sig direkt till juristen om man vill det. Och sen har vi våra studentkårer förstås, som är fristående från universitetet, men som är mycket bra samtalspartner att vända sig till som student. Så man kan hjälpas åt tillsammans hur man ska gå vidare i ett ärende. Så det är om det redan verkligen har hänt någonting tråkigt eller någon känner sig illa behandlad. Men det här förebyggande och främjande arbetet då. Vi har en lika villkorsorganisation med fakultetsvisa utskott, heter det någonstans. Kommitté heter det på någon annan fakultet. Men där det då finns i de här utskotten, så finns det representanter både för lärare och studenter. Det finns en ordförandekonferens där rektor är ordförande. Och där då de som är ordförande eller sammankallande i de olika lika villkorsutskotten, de sitter med i den här ordförandekonferensen. Det finns också en handläggare på personalavdelningen som har en mindre del av sin tjänst för att, ja, kunna jobba lite samordnande med lika villkorsfrågorna på universitetsövergripande nivå. Men det är en mindre del där. Utan SLU har valt att mycket av arbetet ska ske ute på fakulteterna. Och även inom biblioteket som har sitt lika villkorsutskott eller kommitté. Och även universitetsadministrationen ska ha ett sånt. Men vi har då en övergripande plan för hela SLU, lika villkorsplan. Men sen har fakulteterna egna planer som faktiskt är mycket mer fylliga och fler åtgärder. Sen har vi då en, ja, lite delvis parallell organisation kan man säga, i studiesociala rådet.
och studiesociala grupperna. Det är bara delvis överlappande. För studiesociala rådet har ett uppdrag att jobba allmänt med studiesociala frågor. Studiemiljö, studenthälsovård, sådana saker. Men även likabehandlingsfrågor är något som är en fråga för Strå. Grupperna, studiesociala grupper, finns på vart och ett av våra campusområden. Och i det studiesociala rådet då är vår prorektor med ansvar för grundutbildningen är ordförande där. Och där finns då studentrepresentanter i form av SLUS, vice ordförande och ordförande. I de här lokala studiesociala grupperna finns också studentrepresentanter från de olika kårerna på respektive campus. Lärarrepresentanter, ofta finns representanter från studenthälsan och universitetskyrkan med också. Och ofta är det då någon från utbildningsavdelningen också, en studievägledare till exempel, som är sammankallande i gruppen. Men det ser lite olika ut på olika campus. Det viktiga är att man ska kunna jobba lokalt med de här frågorna. Grupperna ska kunna lyfta frågor till rådet. Och rådet ska också kunna jobba ut på lokal nivå genom grupperna. Det är tanken med det hela. Ja, så vad gör studiesociala rådet då? Bland annat anordnar en insparksutbildning för studentkårerna. För att man ska kunna diskutera sådana här frågor bland annat. Både Strå och då fakulteternas lika villkorsutskott kan då ekonomiskt stötta kårerna för olika arrangemang. Och det här är ett typiskt exempel då på samarrangemang. Det genomförs också studiesociala enkäter. Det har gjorts vartannat år riktat mot studenter sedan ett antal år tillbaka kan man säga. Där är planeringsavdelningen som har ansvar att hålla i de enkäterna. Men gör det i samarbete med Strå som då kommer med olika input om utformningen och genomförandet utav enkäten. Den senaste gjordes våren 2014. Så vi ser fram emot en ny här våren 2016. Så lite svar då från den senaste studiesociala enkäten. Den gick då ut till alla SLU-studenter. Och vi fick 1600 svar ungefär. Och det är cirka 50% svarsfrekvens. Det hade gärna kunnat få vara högre svarsfrekvens. Men det anses ändå acceptabelt då. I alla fall för att dra några slutsatser på övergripande nivå. Däremot är det väldigt stor skillnad på svarsfrekvens inom olika program till exempel. Så att där varierar det mer då. Och hur mycket slutsats man kan dra ifrån det. Vi försökte hålla den här enkäten kort, men en viktig sak är just att fånga upp det här med om man har lagt märke till nedsättande kommentarer, kränkande särbehandling, trakasserier eller diskriminering vid SLU. Så en sån fråga fanns med. Och då är den ju bred om man har lagt märke till. Men också då om man själv har blivit utsatt. Och bara för att dyka ner lite grann i svaren. Utav de här 1600 personer som svarade så var det faktiskt 483 personer som svarade att de upplevde att förekom åsiktsdiskriminering. Och det är ju ingen diskrimineringsgrund enligt diskrimineringslagen som vi såg tidigare. Men utifrån tidigare enkäter så när det varit i de fria kommentarerna så har man förstått att det är en hel del som rör sig inte bara om de specifika diskrimineringsgrunderna utan mer allmänt. Hur högt har vi det i tak? Hur hårda normer är det inom grupperna? Eller vad händer om man då har en avvikande åsikt eller livsval? Och därför så tog vi med en fråga just om åsiktsdiskriminering också. Och i enkätfrågorna så förklarar man lite mer vad det är man menar med det då. Men vi ser också då att det är ett ganska stort antal som svarar att de har lagt märke till diskriminering eller olik behandling
till exempel på grund av kön. 380 personer någonting svarar det. Sexuella trakasserier, 200 studenter säger att de har lagt märke till det. Diskriminering eller kränkande behandling då på grund av etnisk tillhörighet är också nästan 200. Sexuell läggning, 170-180 personer svarar det. Religion eller trosuppfattning, drygt 100. Funktionsnedsättning, 80 personer ungefär, som har lagt märke till. Och det här kan ju då innebära att det kan vara enstaka händelser, men som ja, flera olika studenter refererar till samma händelse. Det ska man komma ihåg när man tittar på siffrorna. Men ändå, det är rätt slående då att ungefär en tredjedel av de svarande har lagt märke till åsiktsdiskriminering. Och sen kom det då följdfrågor på det här, och det handlar både om i studentgruppen och i undervisningssituationen, alltså från lärare. Och det känns ju inte helt okej på ett universitet. Och 270 studenter har svarat att de själva blivit utsatta för diskriminering eller trakasserier. Så det finns en del att jobba på där. Ja, så hur kan studenter påverka lika villkorsklimatet? Det finns ju på flera olika plan. I kursvärderingarna som görs efter varje kurs så finns det numera med en fråga om diskussionsklimat. Så bara det här att svara på kursvärderingarna och tala om hur det har varit, bra eller dåligt, på den här speciella kursen är ju ett enkelt och självklart sätt. Studenter har ju då representanter både i lika villkorsutskott, kommittéer och i de studiesociala grupperna. Och SLUS sitter då med både i studiesociala rådet och den här ordförandekonferensen för lika villkor. Så att det finns ju väldigt stora möjligheter att påverka genom sina representanter. Och där vill jag verkligen efterlysa. Vi jobbar ju med de här planerna. Det blir mycket dokument. Vi sitter olika handläggare och administratörer och ska ta fram de här planerna. Men det som ofta saknas, det är de här goda idéerna. Ja, men hur kommer vi åt de här problemen som vi faktiskt ser finns? Hur kan vi jobba främjande för att förbättra? Och där tror jag att studenter är jätteviktiga. Ni vet hur det ser ut hos er i er vardagssituation. Kom med era förslag till vad vi kan ha för punkter i våra planer. Ja, arbete i kårerna själva då, förstås. Vem inkluderas, vem exkluderas i kårernas verksamheter? Och vad står kåren för idag, 2015? Vilka normer har man? Alltså vilka förväntas finnas i kåren? Och vara aktiv där eller delta i olika aktiviteter? Vilka traditioner har man? Är det något man ska göra sig av med? Något som var mer aktuellt för 30 år sedan eller längre tillbaks. Hur ser insparken ut som gör det första mötet med studentkåren och universitetslivet för väldigt många? Det är jätteviktigt. Sångböckerna, vad står vi för när det gäller dem? Är det dags att revidera? Och enskilda studenter då? Jag tycker det är viktigt i alla fall att tänka på sin egen roll. Alltså, vågar jag säga ifrån om någon drar ett himla trist skämt i kafferummet? Eller åtminstone kan jag låta bli och skratta med lite sådär. Kan jag bara liksom markera att okej, det här står inte jag för. Jag var inte den här tysta medlöparen om någon beter sig illa. Men från den positiva sidan då, alltså, var och en kan ju faktiskt medverka till ett gott diskussionsklimat. Att diskutera med goda argument, inte personangrepp, och på ett respektfullt sätt. Och här ska det bli jättespännande att höra vad Per kommer ta upp sen. Och när det gäller det här med kårerna så blir det också mycket intressant att höra vad Ida Östensson berättar för oss senare eftermiddag. Hur kan man jobba? Mer information finns förstås på SLUs webb. Där finns ju SLUs, även fakulteternas lika villkorsplaner till exempel.
handläggningsrutiner vid trakasserier, länkar till diskrimineringslagen och diskrimineringsombudsmannen, information om stöd vid funktionsnedsättning med mera.